Nya Renault Captur har ett system för avståndsvarning. Information om omgivningen samlas in i kameran som sitter monterad på vindrutan bakom backspegeln samt av en radar bakom främre stötfångare. Systemet för avståndsvarning ger dig realtidsinformation om avståndet mellan dig och framförvarande fordon. På så sätt kan du alltid hålla ett idealt avstånd. Tryck på inställning för att aktivera eller avaktivera varningen. I fliken fordon, välj förarstöd. Sedan avståndsvarning. När funktionen väl har aktiverats är den i drift när hastigheten på ditt fordon uppgår till cirka 30-200 km per timme. Om denna bild visas utan ett fordon innebär det att funktionen är aktiv men att inget fordon detekterats framför dig. Om ett fordon visas i symbolen innebär detta att kamera och radar upptäckt ett fordon framför dig. Om den är grön, ditt säkerhetsavstånd fram till är lämpligt för din hastighet. Mer än 2 sekunder skiljer dig från framförvarande fordon oavsett vilken hastighet du har. Om färgen ändras till orange, ditt säkerhetsavstånd fram till är otillräckligt i förhållande till din hastighet. Du har 1-2 sekunder på dig att undvika en krock med framförvarande fordon. Du måste omedelbart sakta ner i syfte att öka ditt avstånd fram till. Om indikatorn blir röd innebär detta ett ytterst otillräckligt avstånd. Maximalt 1 sekund skiljer dig från framförvarande fordon. Sakta ner eller bromsa hårt. Om röd indikator blinkar, du har maximalt 1/2 sekund på dig att reagera akut. Situationen är kritisk. Se till att allt fungerar så bra som möjligt genom att säkerställa att kameran och radarn inte blockeras av exempelvis smuts, lera eller snö. Notera att funktionen för avståndsvarning aldrig får ersätta din vaksamhet som förare. Dess roll är rent informativ. Se till att alltid bibehålla full kontroll över ditt fordon samt att alltid kontrollera omgivningen när du kör. Vissa villkor kan påverka eller störa systemets korrekta funktion, exempelvis snö eller dimma. I detta fall visas denna indikering på instrumentpanelen. Vid användning av nya Renault Captur kommer du att uppskatta den trygga funktionen med avståndsvarningen, särskilt i tät trafik på motorvägar och landsvägar. Trevlig körning med nya Renault Captur.